Tjena allihopa, välkomna till en nytt gameplay. Idag kör vi Aram och jag fick Oriana och jag har aldrig kört henne. Så vi får väl se hur det går antar jag. Jag tror inte att det kommer gå så bra faktiskt. Vi kör där, det känns som ganska bra val faktiskt. För jag vet att hon tar ganska mycket mana. Är den här Electric Pearls. Okej. Vilken är bäst av dem? Alltså. Ja, alltså jag har aldrig kört henne. Jag tar Q. Wow. Hon är svår. Tycker jag. Okej, hon verkar vara ganska svår faktiskt. Jag skulle aldrig kunna köra den här personen, eller gubben, i ranked. Hon verkar vara väldigt svår faktiskt. Jag tar inte så mycket mana faktiskt. Nej, vad nära. Åh, dvärgen dog. Stackarn. Wow. Alltså gud vad jag är dålig. Damn! Jag skadar ganska mycket. Om Karthus får ult, då har han en quadra kill. Yes. Nu kommer han. Han kommer få penta kill. Instant karma, penta. Jag vet inte var jag fick instant karma ifrån, men... ja. Wow. This is very exciting. Damn, hon är OP alltså. Jag gillar henne. Kanske blir min nästa champ. Nej, jag skojar bara. Så rolig är ni inte. This is a fun game.
är död. Åh! Åh nej, nu är det Quadra. Lol. Eller inte Quadra. Åh, herregud. Yes, sir. What the fuck? Ja, jag hoppas jag får min ulti snart. Den är ganska lång cooldown. Wow, vad gör du här, Timo? Så läskigt. Nästan. Yes. Va? Skojar du med mig eller? Det kommer vara enormt svårt att kunna få 2000 subs igen. Skojar inte med dig alltså. Ingen borde egentligen hacka honom, jag menar hacka PewDiePie om du nu ska hacka någon liksom. Mm. Lol. Okej, nu kör jag all in. Kom igen. Wow, borde gärna ihop här. Shit, shit, shit. Damn. Oh my god, vad nära. Kunde ha överlevt det där faktiskt, tror jag. Jag vet inte. Ey, vänta, vi kör, ja, vi kör AP. Vi ska dampa med AD. Det här blir jätter... AP. Det här blir jätteroligt. Så jag menar varför? Eller skulle han inte fungera? Jag tror inte att han har blivit hackad så. Det var ju konstigt. Åh, fail. Alltså jag kan inte köra den här saken, men ändå så går det ganska bra, det är lite konstigt. Eller så är det bara jag som har tagit alla kills, jag vet inte.
Oh my god, jag klickar ju på fucking ignite. Men spelet vill inte fungera idag alltså. Jag förlorar mina två matcher alltså. Eller vad säger jag? Jag förlorar två matcher av de som jag kört. Oh my god. Vad du fick. Saken. Damn, skadar skitmycket med den där kombon alltså. Jag kommer gå lite YOLO mode här. Jag kommer köra en flash. Okej, jag har inte flash. Okej, jag kommer ulta allihopa. Eller försöka i alla fall. Och försöka döda allihopa. Men det är svårt när man inte har flash. Se bara. Okej, nu kör vi. Oh my god. Ja, Janne fick dubbo. Värt det. Ja. Synd. Fegar. Ja, det går väl sådär faktiskt. Men allt kan hända i Aram. Jag tror att jag sa allting. Ja. Oh my god. Han är med AP, eller? Vänta, han hade 172, han skadade sådär mycket. Okej, okay, dags att nerfa Vegar. Och Wayne. Och Karthus. Och några fler. Tack för det, Riot Games. För ni suger. What? Holy shit. Oh, rädd honom, tror jag. Jag vet inte, kanske inte. Oh man. Oh nej. Why are they running? Let's do this. Nu kommer min play här. Den ser lite OP. Stå it! Oh my
god, han hade ägg. Dumt. Oh my god. What? Oh. Det är så kul att se typ supporters ta så himla mycket. Herregud vad hon skada. Eller båda de här skadade fett mycket. Han skadade ju mest. Men hon skadade mycket i alla fall. Okej, och Rihanna. Så är det. Ja, det gjorde jag. Och Rihanna, hon är såhär, alltså, helt okej, men hon är ingen som jag skulle köpa, tror jag faktiskt, om jag ska vara ärlig. Auburn! And we gonna win for me. Oh my god, vilken shield! Blir det två shields? Kan det vara. Faktiskt. Det är mest logiskt. Oh my god. Oj, vad hon healar. Holy. Ah, fail. Motivating. Det är bra att vi har heal. Det är ganska bra. Speciellt på varandra. Time sticks. Ticks. This sticks. Vad ska vi gå för då? Vi går någonting med AP då. Kör nu. Kommer vara bra. Kommer kunna slåa dem allting. Vad gör du? Ska vi gå på Karthus? Oh yes. Oh my god. Han kommer dö av den där. Om han blir träffad. Ja, nästan. Åh, oh, come on. Snälla. Okej, nu kommer den här skada alltså. Åh, the flash. Åh, the place. Oh my god. Wow, den flög typ 300 meter. Oh my. Åh, det är tur att min ulti inte aktiverades. Puh. Hade inte varit bra alltså. Shit. Vi går från där nu, den är bra. Ja, det spelar ingen roll egentligen. Alltså det är ganska chill. Det gjorde ingenting det där. Så. Okej, då går vi för korken. Åh, det här är bra läge för mig. Yes! Triple. Boom, bitch. Åh, det där blir kul, kolla. Boom!
my god, herregud. Vilken damage. Åh, herregud alltså. Åh, oh, man. Det var helt sjukt. Storm in the bridge. Boom. The ball is impatient. Song Go. Det är ganska coolt om jag säger Go alltså. Oh my god, the place. Alla har liksom full HP. Det är ganska skit faktiskt. Okej, nu pushar vi den här skiten. Jävlar. Nu kommer det enda grejen. Om minions har lyst att komma. Det var roligt. Det händer oftast såna grejer. Ja, det gick bra för mig i alla fall. Men gärna. Vad gör du, Wayne? Du är ganska retarded. Varför knockar du iväg henne för? Snälla. Döda henne bara. Wow. These rules say, beware the frozen watchers. Det var roligt. Time ticks away. Oh, jäklar, 800 med kombon tror jag. Det är ganska mycket. Skulle kunna döda honom om jag ultade där. Det är därför jag ultar. Oh my god, nej.
Alltså det där skrattet. Det är ganska likt mig i mitt, eller? Jag tänker efter, för jag har ju kollat på mina inspelningar och där låter det ganska likt när jag tänker efter. Ah, ja. Det spelar ingen roll. Let's do this. Yes. Fuck. Fuck. Kom igen, vi måste ha den här färgen. Boom! Oh my god. Oh my god. Nej, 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 nej. Double shield. Spring. Spring, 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 spring. Fightas inte, fightas inte, fightas inte. Oh my god. Please. Och här kommer den. Oh! Nej, vad nära. Okej. Okay. Vi gör det nu då. Vi får väl bara fortsätta, inte? Försöka vinna den här skiten. Ja. Där har vi den. Fuck. Wow. Nu har vi problem här. Det spelet. Eller den här game-moden är bara för rolig. Alltså jag gillar att ha den. Det är nog den bästa av de andra. Care, please. I need to re-heal myself. Oh my god. This is a fine game. What? Oh my god, vad drygt. Jag hade kunnat skada skit mycket där. Bin där. Oh, Wayne, varför? Fuck. Nu är det över. Ja, det är lugnt. Ja, det är mer fett roligt ju. Thank you.
kanske inte gjorde jag det. Hoppas ni gillar gameplayet, hjälper mig för mer och vi ses i nästa video. Så.